Hej alla medlemmar. Jag skulle vilja å styrelsens vägnar hälsa alla väldigt välkomna till vårt årsmöte den 21 maj. Och det handlar ju inte bara om att vi ska välja styrelse och ansvarsfrihet för styrelsen och sådana ordinarie årsmötesbeslut. Utan det handlar väldigt mycket om att vi tillsammans ska arbeta med hur Forum Syd ska arbeta i framtiden. Vi ska ta fram ett strategidokument, vi ska diskutera våra visioner. Och då vill vi i styrelsen att ni alla är med, alla som vill vara med och göra det här jätteviktiga arbetet. Så jag hoppas verkligen att ni kommer allihopa.